Sagge här, nytt avsnitt av HS. Inte igår när man spelar här alltså. Fick suget, kolla lite på streams nu senaste. Kollade Trump spela arena dock. Men det är inte så mycket på testa. Kanske drar någon arena run sen. Men nu har jag nöjd mig med ladder. Jag har ju dock ingen koll om metan, men jag kör väl med några av mina gamla decks. De här. Tåntorer, var det jag spelade någon match igår? Provade, snart 200 vinster. Kör Warrior. Byter vinkel också, tycker den här är lite skönare. Framhäver dubbelhakan lite mer. RIP. And oh, Warrior mot Priest, det här är en 40 minuters match. Jag kan ha slängt den där också kanske. Fiery Win X. Vi har lätt kort för att hoppas han dålig start. Oh, han är Quest Priest. Han behöll ju det. Nej, det behöver inte. Thank you, Arte Gridel. Fan, det är tasen när man inte vet var greetings-knappen sitter. Carlito! Tänkte att jag skulle börja köra Hero Power, men jag tar vapen som jag hade en till. Oj. Hoppas man kan fiska ut en Shadow World Pain från den. Spelar han inte Shadow World Pain då, ja, då är den han sparar. Det är fint. Wrecked, oh, jag spelar den för då blir han trigger när jag toppdäckar en 4 drop på runda 4. Ser du trigger om det? Vad fan? Det är bara Priest som kan göra det. Ah, varför har det här vapen? Det är skitdolt. What? You what might? Kom igen, vad vill man ha för vapen? Vad heter den? Ja, Gore Howl eller typ Ashbringer, fast det är ju inget sånt vapen. Det kan man nog inte få. Vad heter den? Shaman. Kör Hero Power runda 6, vad har han? För jäkla kort. Men Shaman Epi, vad heter den? Doomhammer. Alltså, vad har han för kort alltså? Han lär ju ha Dragonfire Potion, det är 5 skada. Jag har 6 liv. RIP. Och Holy Nova kan jag inte. Jaha. Nej. RIP. RIP. Ja, det räknas ju inte. Spela han. Han spelar ingen min då. Ja, det var nästan som att bli vackbannad för wintrading där alltså. Annars han hade för kort. Han måste ha haft en typ 8 kort eller någonting på handen. Kan jag inte... Ja, Shadow of Death kan jag ha haft. Ja, Holy Nova hade han. Fast en toppdäck, jag tror. Är det aggro... Vad fan, spelar man aggro-shaman? För då behöver jag inte... Då kan jag ju ta bort questen i alla fall. Annars har jag ju rätt sick. Vad spelar man för shaman? Jade shaman. Och questen då. Det är rank 19 så spelar han aggro shaman. Då borde han vara lägre rank tycker jag.
Okej. Ja, det är inte quest i varje fall. Nu vill jag toppdecken Warax eller... Ja, jag vet inte ens vad jag har. Jag kanske ska kolla innan. Vad har vi kort i decken? Tomte. Jag har ändå bra två drop, förutom vant. Ah, that's interesting. Det är ju kontroll måste vara. Nej, det kommer. Det kan nog bli rätt så jobbigt. Bara Hero Power. Det sög ju. Well, that's a card. Jag har 3 av 5 drop då. Men jag har inget 6 eller 7, så jag kan spela dem i roll. Ja. Men det kommer ju ta ungefär 300 år för mig att bli kvar med, klar med questen. Men det är ju inte bra mot en Jade. Då vill man försöka racea. Taunts everywhere. Där är mer värde för dem att döda dem så får jag blanda in det snabbare. Det är en så stört bra kort det här alltså. Så jag har inte kunnat attackera den här gången. Fan, jag kommer inte ihåg alltså. Herregud, vad borta om det gör hårt så. Ja, fan. Kanske inte flera månader, men någon månad var det. Klart, jag har ju två... Har jag... Därför kollar jag inte vad jag hade i leken för. Har jag två eller en eller två bronze? Jag tror jag har... Jag har för mig att jag har två, men jag är inte säker. Ja, den där är ju jättejobbig alltså. Och så drar han en tår till. You what, mate? Rank 19 är jag ju förresten. Yay. Håller på att vädra lite, det är så jävla varmt alltså. Men det är ju skönt. Äntligen sommar. Slipper det hela regnet. Det är en liten waste ändå. Ja, han clearar ju, men... Nej, det gör han inte. Men det kan han attackera med.
Han tradar med sin Monotide. This guy. Är det värt att ta bort spell power? Nio kort. Men jag har bra hard removal, men det behövs ju inte mot en jade, inte än i alla fall. Så jag är ju stört dålig hand. Är det en kvar? Två kvar. Den här vill jag ju inte spela. Och hans nästa jade blir en 3-3, jag tror. Wow! That's some next level play. Blood Sail Corsair. Corsair. What? My life is your sea. Whoa. Yeah. Fick han där från Stonehill Defender. You know what, mate? Satan. Out of my jungle. Åh, vad sugen man är. Jag är så sugen. Fast den där är bra för den. Har jag två brawl så borde jag köra 10 kort in. Satan. Har jag ingen card draw i den här? Nej, klart jag behöver. Satan. Holy moly. Somebody got wrecked. Scheiße. Sexton, 20, 24. Nej, inte ens nära det, för fan. Protect the flight. Hang on. Bam. Nu överlever Wolfen också. Fast den tar ett skada. Men, ja. Well, well. Nobody's perfect. Fan. Måste spela in mer poddavsnitt ju. Har ni inte sett det så får ni in på min kanal och kolla. Jag och min gode vän Mats snackar fel. Men herregud, har han inte spelat två så? Så vad har han för jävla däck? That's a card. Poisonous spelar ingen roll, för han trader bara. Plus 3, nej, det får bli den där. Inte värt att ta 5 damage till face. Nej, nej. Jag kan säkert bursa ner mig.
Fy fan, vilket jävla skräp. Vad fan gör den här? After this attack also hits the enemy. Ge mig en fucking brawl. Va? Vad fan alls? Ah, den dog. Okej. Okay. Så den ska jag bort. Holy. Här ska man börja med den här. Jag kan ändå inte spela någon, för jag måste. Kan lika gärna ta den. Ja, nu får han en. Oh, det där var inte så smart. Vänta. Oh shit. Ska jag börja med den? Eller, ja. Han kan ta 3 damage, det är 2, 4, 6, 9. Träffa inte face. Tre. Sju, han behöver 4 damage. Snälla, inte spell damage. Det räcker inte, tror jag. Kom igen! Bort min brawl. Börjar ju sådär. Riktigt bra träff. Bästa träff jag kan få. Hur fan gick det? Ah, dra inte någon burst. Kom igen, varför? Ah, nu vill jag ju ha rätt hero power. Har jag någonting som kan skölda? Ja, jag har väl en till Armorsmith, eller vad heter den? 2-7. Nej. Nu behöver jag inte ens använda min hero power. Nu handlar det bara om det. Den där ska ju bort. Kom igen. Ingen burst. Ja, det måste han ju dra snart. Ja, det där fan. Nej. Det där är jag. Nej, för fan. Kom igen. Två liv, guys. Attackerar jag den först? Jaha.
Den där vill vi ju att så han blir... Han får... För jag måste ju få ner han snart alltså. Den där är viktigare. Eller har han någonting som ger ett skada som gör två? Allt gör väl mera. Kom igen! Jag är så nära, jag är så nära. Dra inte. Dra inte. Vilken jävla match! Vilken vändning! Åh, sjukt! Vilken jävla comeback till HS. Fan vad sjukt! Ah shit! Fan! Sjukt! Kör en match. Nej, jag trodde aldrig skulle vinna när jag var så låg i liv alltså. Sjukt. Han måste ha haft ett jättedåligt däck egentligen. Han fick han 4-4 Jade som mest. Ja, Warrior. Vad heter det? Mirror. Är väl inte en roligaste kanske? Han kör också quest. Han rörde bara dem. Korten till höger. Då kan jag spara hela den där. Nej, det är inte säkert, men jag tror det är. Nej, jag slänger det bara. Ellie Armorsmith, så heter den. Men jag drog inte en enda brawl. Men jag tror han använde två bloodlust på mig. Ja, det var quest. Ah, läst. Och sen två devol, tror jag. Ja, men någon. Det är den som har bäst tont däck. Jag har säkert han, för han har säkert uppdaterat sen. Det här är ju metan sen expansionen kom. The joys of being retarded. Stonehill Defender. Oh, den där har han nog. Han kanske tog ur den i min däck. Den är lite jobbig dock. Jag har bra 5 drop. Den kan jag spela nästa runda. Spelar du? Varför spelar du? Han har så dålig spel hela bara rösten. Varför kör han Ravaging Ghoul på en tom eller med en Stonehill? Ja. Ja, jag är en nybörjare. Så slutar oss en vitt. Man brukar använda dem till så här, activators till execute till exempel, eller bara allmänt, vad heter det, anti-aggro. Till exempel mot den där kan jag spela den och execute. Och sen är det inte värt eftersom man är 3, men ja. End turn är en knapp som du kan trycka på. Tack. Ahoj. Discover eller tar Creeper. Ta den där. För att kan spela Armorsmith och I Know A Guy. Det är diskriminering. Varför heter det inte I Know A Woman? Blizzard, Blizzard. Yeah. Never cease to amaze.
in app. Vad får man med att... Vad får man i den? Den där är jobbig. Fan, det är ju inte annars jag drar kort. Är det värt att kolla? Don Honcho. Han kan ju ha... Nej. Nej. Okej, det där kanske var dumt. Han kan ändå slå på de andra. Då får han fortfarande dra fler. Han kanske har det. Det jobbiga är att han kommer få sin quest. Draw last. L-U-L. Vänta, kan inte när du. Måste jag spela en gul? Spela runt MC Tech. Tror jag tvungen att göra sådär. Eller ja, det kanske hade varit en fan. Jag skulle ju kunna offra min... Fan, skulle jag spela Don Honcho kanske. Nu blir han väl klar med... Han behöver två till. Okej, speedrun. Sätt på Tarlorden. Det här är egentligen ett stört dåligt kort, men det är så jävla coolt. Det är jävla coolt. Start running. Så där givetvis, och den är... Ja, hoppas han ska runt roll och försöker. En 6-16 som har plus 4 attack mot motståndarens runda för 7. Seems balanced. Så har jag 6-6. I 16. Bye. Dumt det där. Face.
Never luck, baby rage. Man, 50-50. Yes, sometimes lucky. Den där överlev jag en... BM-coin! Runda 10. Men vad fan! Inte execute, inte execute. Fan. Det är ju så jämnt alltså. Jag måste... spela den och bråla, va? Eller ja, det behöver jag inte. Jag kan spela den. Jag hoppas att jag vinner 50-50. För det finns ingen bättre odds. Det spelar ingen roll om jag clear hans board, men han är fortfarande. Face. Nagelbitar det här med. 50-50. Okej, fuck off. Fan. Ja, det har sett för RIP win streak. Men det var lite HS i alla fall. Se om jag spelar någon mer eller hur jag gör. Men det var rätt kul. Jag kanske provar någon arena så. Det kostar 150, det kostar det. Ja, 150. Men jag är jätte, alltså jag är jättenog på arena, spelar aldrig arena. Typ spelar typ 3-4 vänner kanske eller något sånt där. Men det var lite HS i alla fall. Tack för att ni kollade i alla fall. Så hörs vi. Ha det.